hantering. Genom samverkan mellan företag, akademi och offentlig sektor har ett innovativt ekosystem skapats för att driva utveckling på alla nivåer. Något som gör årets vinnare till en nyckelaktör i att forma regionens framtid. En tank full av idéer som inte bara stärker dagens tillväxt utan också bygger för kommande generationer. Gulddeken för årets tillväxtpris 2024 går till Tech Tank! Vad tror ni avgjorde att just ni tog hem det här priset ikväll? Ja, det undrar jag också, för det är fantastiska medtävlare vi har här. Nej, det är ingen fara. Jag vill bara säga, vad är mitt gäng? Mina kollegor, jag ser inte er. Där borta. Här är gänget som går den extra milen, som tar det extra samtalet och gör det där extra för att stödja vår industri på bästa sätt. Och det här priset är för mig ett, och det är ju det Tech Tank är, det handlar om samverkan. Vi krokar med våra partners, vi har ägare, vår region Blekinge och de fem blekingska kommunerna, tjänstemän och politiker som förstår att en konkurrenskraftig industri i Blekinge är grunden till vår välfärd och gör det möjligt för oss att fortsätta och jobba med det. Men jag vill också lyfta vår styrelse, kompetent, hjälper oss att hålla fokus på rätt frågor för industrins framtid. Och inte minst våra medlemsföretag som låter oss få komma nära, som öppnar dörren och med tillit också låter oss genomlysa företagen för att vi ska kunna hjälpa dem på bästa sätt. Det förtroendekapitalet, det vårdar vi varje dag. Utan det hade inte detta funkat. Jag svarade inte på din fråga. Men det var fantastiskt att jag var och grattis igen, Tekka. Och innan ni går tillbaka till Green Room så ska ni få bli fotograferade där vid entrén.